Aha. Det är alltså här det händer. Där har vi det. Det är alltså det berömda bagarstället. Det är ju många som letar efter och vill träffa de här berömda bagerskorna. Det är både Interpol och Brukshundsklubben som har efterlyst dem. Men nu har vi hittat dem. Ska vi se. Ser lite misstänkt ut här inne faktiskt. Oh, där är de. Oh, herregud. Här kommer hon och viftar. Ja. Wow. Vilken grej, vet du. Ja. Här kan vi också se. I full gång. Hon gömmer sig. Hon är lite blyg. Men det är inget att haka upp sig på. Vi går vidare. Vi tittar in här istället. Ja, det har vi en utav de kända bagerskorna. Den är inte obehaglig, det är bara att ta den. Det var bra den blev. Ja, det var god. Den blir gott. Jag vet inte riktigt vad den är, men det kan jag vänta i. Försök en. Ja, en gång till. Vad var det? Hej! Kanon! Men den var fin innan. Jag hoppas att den är bra. Fast det är så att de har ett program. Ska vi få se det? Nej, det är, kanske inte just nu. Titta vad hon stilar. Ja, det är bara för stor för dig. Vad sa du? Det är för sent, Maria. Det blir så fint. Det är bra. Jag filmar bak. Du har en annan hjärna än alla andra. Åh, den är mycket rolig. Det är en hjärna.
Men vi kan vänta lite. Slut i rutan.